Så då klickar du på status. Ja. Ja, bra. Hej. Hej och välkomna till Swedbank Stadion där Malmö FF ganska hastigt har tillkallat till en presskonferens nu i eftermiddag klockan 16. Det rör sig säkert om något nyförvärv till klubben. Frågan är om det är mittbacken från Uruguay som har testspelat här, Felipe Carvalho, eller någon helt annan. Signalerna är många och otydliga, men om en liten stund får ni besked, så häng kvar på här i sändningen så kommer det snart att finnas folk på podiet som berättar vad som har hänt. Mest kommentarer om det kakar. Jag skulle ha tjatat så mycket om kakar. Bara det. Jag har en perfekt kakor. Thank you.
Alla i Tjeckien, eller? Då är välkomna till eftermiddagens presskonferens.
Och som ni ser så har vi vår sportchef Daniel Andersson här. Men utöver Daniel så har vi Kari Arnason som har skrivit kontrakt med Malmö FF. Och kontraktet gäller till och med 2017. Kari har de senaste säsongerna spelat i Rotterdam United och är även bofast i det isländska landslaget under ledning av Lars Lagerbäck. En del av presskonferensen, det vill säga de frågorna vi ställer till Kari, är på engelska. I övrigt är det naturligtvis helt okej att prata svenska. First of all, Kari, welcome to Malmö FF. Thank you. How will you describe yourself as a player? Well, physically strong, good in the air, read the game well. Not many weaknesses, no, but yeah, I'd say those are my strong suits. Okay. And decent on the ball as well, hopefully. We hope so. What do you know about Malmö FF? I mean, you used to play for Djurgården a few years ago. Yeah, I mean, I know the Swedish champions and did well in the Champions League last year. Don't know, I haven't watched them recently, but I remember playing against them back in the day, and they were also a good side, and yeah, hard opponents. Do you know anything about the supporters? Yeah, I mean, only from playing against them, and that was 10 years ago, but as I remember, they were quite good. Once again, welcome to Malmö FF. Thank you. Daniel, ändå spelare inför säsongen, inte inför utan under säsongen blir det nu 2015. Vilka egenskaper besitter Kari som kommer att vara viktiga för Malmö FF? Jag vet att du har fått liknande frågor tidigare av de tidigare spelarna, men det är intressant att veta vad Kari kan tillföra. Ja, så han är ju väldigt, väldigt stark defensivt. Som han själv säger, väldigt bra på huvudet. Väldigt skicklig försvarsspelare. Och duktig bollspelare. Säger decent, så skulle jag säga att han är en duktig bollspelare. Så att, han har även väldigt stor rutin från sina matcher i landslaget. Han har gjort väldigt, väldigt bra här. Och kommer att tillföra mycket till vårt lag. Då tackar vi för det och då är ni hjärtligt välkomna att ställa frågor. Daniel, vad jag förstår så kan jag spela både mittfältare och mittback. Ser du med båda rollerna eller specifikt in? Ja, det är ju upp till Åge att använda honom ju. Men jag ser han främst som mittback, absolut. Men sen är det ju en skicklig spelare som kan även spela mittfältare. Men det är ju såklart upp till Åge, men framförallt som mittback. Innebär Karis anslutning till truppen att någonting annat är på väg klart ut? Det vet jag inte, det får vi se vad som händer. Påverkar det på något sätt testspelaren Felipe Carvalho som Åge Hareide har talat väldigt positivt om det? Nej, det beslutet kommer en kort, detta är ingenting som påverkar det. Har ni fler frågor eller? Why do you choose Malmö? Well, I was looking to move from Rotherham because of, I've played in England for almost 7 years now, so that's a long time to play in England. It's games are coming thick and fast, and you play 50 games a year. Malmö was interested, and the top team in Scandinavia, so it was a perfect option to move away from England. I assume everybody almost play 4-4-2 in England, but Malmö has tried to play with three central defenders. Are you familiar with that as well? Yeah, well, I'm more familiar with 4-4-2, but it's. You just have to get used to it. It doesn't take long if the team is well organized, so I'm not scared to play three at the back. Just has to be done in the right way. When will you arrive to the team and start practicing and so on? Well, I think I'm legit on the 18th. That's the first game I can play, but we'll have to see when I start training, hopefully as soon as possible.
Ja, han åker ju tillbaka nu men kommer förhoppningsvis slut på veckan tillbaka och bara ansluter. Så han kan bara träna med oss. Så får vi se, kan ju eventuellt spela matchen den sjunde om Åge vill. Men han har ju haft lite ledigt här nu också så att får väl lite grann att trappa igång nu. Kan du beskriva lite mer hur länge du har följt honom och hur du fattar på honom? Ja, alltså Kari har man ju känt till. Och jag tittade på honom redan i förra fönstret. Va? Så att, och det är en spelare som jag har följt och känner till framförallt nu med Islands framgångar och sett de matcherna. Så att, och får man då tillfälle att få en som spelare så får man hugga. How much did you have time to see Malmö's success in Europe last year? Well, they were on telly all the time in the Champions League, and I watched it quite closely because it's not often that a team from Scandinavia makes it to the group stages, so it's quite interesting to watch. They were in a good group as well, so good games. How much do you turn the microphone so that Anna hope? How much do you wait for the Champions League qualification to begin and see what you can contribute to the team? Well, I'm looking forward to it. I mean, obviously, sorry about that. obviously, that's a massive, massive tournament, and that was part of the attraction to come to Malmö, that they're playing at the highest level, highest possible level. So I'm delighted to get a chance to prove myself on that stage again. Since you left Sweden, how much do you feel that you have changed as a player? I've changed quite dramatically since I left Sweden. I was only a midfielder when I played for Djurgården, and once I moved to England, I converted to centre back, and I think I can play at a lot higher level as a centre back than a centre midfielder, just because my attributes are better suited to a centre back than a midfielder, I think. But I can always, I've played in the middle as well for Rotherham and Plymouth and Aberdeen, and I'm still okay there. But I look at myself preferably as a centre back. Några fler frågor? Inga fler frågor, då tackar vi så mycket så långt. Och så kommer jag som vanligt fotografering med matchtröjan ute på planen om en liten stund. Löparen, vad händer med löparen? Han är på ingång hoppas vi. Alltså, han skulle ju springa, det är ju 10 minuter sedan. Alltså. Jag får fyskoll på han alltså. Det gick inte snabbt att hämta en tröja. Där kommer han. Alltså. Då kör vi fotograferingen precis som vanligt här framme så att Daniel ska få överräcka matchtröjan till Karina förhoppningsvis också. Överlämning till Annemar, det har oss ju. Perfekt. Jag hör inte hela vägen. Så jag har Kari. Jag kan ta det här. Om du tar bilden här bara och lämnar till mig. Kom lite längre. Får den här lågen i bakom. Vi vill ta bort den här röda mikrofonen. Vi kan flytta lite så här. Riggar rejält. Och så tittar båda här. Här, båda. Jättebra. Alldeles klart. Cool. Vi är med rätt och tydligt. Ja, båda två samtidigt. Vi kör direkt så kan vi gå. Ja, det gör vi. Bara ta först att det är som kommer. Då är ju engelsk nu, Max. Även med dig. Annars förstår vi inte han.
Okej, okay. Då har vi Kari Arnason och Malmö FF sportchef Daniel Andersson med oss. And we take Swedish questions with Daniel. Yeah, cool. Daniel, än en gång så flyger du under radarn, känns det som. Det här är ju inget namn som har figurerat någonstans vad jag vet i media. Kan du berätta lite mer hur du har tänkt? Ja, vi har ju letat efter en duktig försvarsspelare och Karl och jag har följt ett bra tag och såklart väldigt nöjd att få hit honom. Väldigt stark defensivt som vi innan på tidigare. Sen att det inte har kommit ut i media, det är tacksamt. Jag berättar som vanligt för väldigt, väldigt få personer, så att, så är det. Hur länge har du följt honom? Ja, jag har följt han länge och jag, som jag sa, jag var inne redan i förra fönstret och tittade på honom och var aktuell då, va? Men det var inte riktigt läge då, så att, fick vi läget nu istället. Vi pratade lite innan om det här med 4-4-2 och 3-5-2. Har du och Åge pratat vidare om det, att det är viktigt att ni är så balanserade så ni kan lätt ställa om spelet? Ja, vi försöker bygga en stark trupp och Åge använder ju den truppen han har på bästa sätt. För mesta det spelar vi ju 4-4-2 och skulle det behövas någon gång spela 3-5-2 så är det ju inga problem. Det är en klok rutinerad spelare. Så att, återigen, det är upp till Åge och justera och använda spelarna hur han vill. Va? Men min uppgift är tillsammans med Åge att vi sätter samman så stark trupp som möjligt. Och Karre kommer ju vara en bra förstärkning. Det kommer väl att hända en hel del framöver, misstänker jag i alla fall. Det känns som att det är turbulent. Har du någonting nytt att berätta i, framförallt jag tänker på målvaktsfrågan med Robin Olsson, där det liksom har blivit en ordduell på öppen, inför öppen ridå nästan? Okej. Okay. Ja, nej, vi för de diskussionerna bakom stängda dörrar, så att media diskuterar vi inte med. Men just med den här grejen. Jo, än så länge är en Malmö FF-spelare. Okay, Kari Arnason, welcome to Malmö. Thank you. I'm interested, you have a very special, very English dialect, Olu. Yeah, well, I've spent 7 years there, so yeah, it just comes naturally, I think. You feel more English than Icelandic now? Well, I have probably lived abroad most of my life, so no, I'm always Icelandic at heart. I don't think that Rotherham is the English team we know most about. Can you tell us a little about your years there? Well, it was taken over 3 years ago or 4 years ago by a new owner, and he built a new stadium and kind of brought the club up through the ranks and bought a whole new team and we've done quite well in the last 3 years. How much have you played during the last season? I've played about 50 games last season. I played all but one game, I think. And therefore we're anxious to know, why do you move back to Scandinavia when you maybe have more years out in Europe? Well, I just thought the time had come. The standard of living in Sweden is quite higher than it is in England. And I thought it was the right move to make. Like I said, Malmö is the biggest team in Scandinavia at the minute, and hopefully we can continue that tradition. What do you think about that it's going to be quite a new team? I mean, now you're the latest player coming in, but it has been a lot of changes the last year. Will it affect a lot, do you think? I mean, that's what happened on Rotherham. It was a whole new team, and we got double promotions, and so I don't think... Don't think if you set the team up right and it's tactically good, then it'll be no problem, I think. How big a crowd do you usually play in front of in Rotherham? It's about 12,000. It's a small stadium, but it's sold out every week. Have you heard about the fans here and the excitement it was last year? Yeah, I've heard. Yeah, it's 22,000, isn't it? I think something like that. Yeah, looking forward to it. Finally, I have to ask you as well. I think Swedish viewers follow Iceland quite a lot because of the success in the European Championship. What has Lasse Lagerbäck meant to Icelandic football? Well, I said it before, I think if he would go for presidency, he'd probably get it. But yeah, he's loved by the whole nation now. And he's changed Icelandic football dramatically in the 3 or 4 years he's been in charge. Will you make it to the European Championships? Yes, we will. Okay, thank you very much, Kari.
Daniel, jag tänker på er situation är ju också lite rörig med landslagsspelare som är ute och far, och det blir väldigt sent att få ihop det till viktiga matcher som kommer före Champions League-kvalet. Hur ser du på att det blir så tajt? Ja, så är det när man har duktiga spelare med väg på landslag. Det får man bara hantera. Och det är klart, på en sida man gärna haft dem här lite tidigare, sen är det väldigt kul att det går bra för dem där de är. Så att, och vi har en stark trupp, så att till på lördag kommer vi ändå ha ett väldigt starkt lag som startar. Som sportchef, är det med lite blandade känslor du ser Oskar Lewickis framfart i U21-landslaget? Det är väl många som blir intresserade av honom, kan jag tänka mig. Ja, det är inga blandade känslor. Jag är jätteglad för hans skull. Så att, inga blandade känslor alls. Okej, tack så mycket. Då rundar vi av härifrån, där alltså Malmö FF har presenterat islänningen Kari Arnason som ny försvarsspelare. Och ännu en gång har MFF lyckats med att i princip lura alla. Jag tror inte att hans namn har varit nämnt på särskilt många ställen i alla fall. Men det tyder samtidigt naturligtvis på att någonting ytterligare är på väg att hända i backlinjen. Vi vet att provspelande Felipe Carvalho är på väg in, och då innebär det definitivt att minst en mittback är på väg bort, det vågar jag säga. Det är väl mycket som talar för att Filip Elander har någonting på gång. Även om det spekuleras även kring Erik Johansson. Och jag tror att det blir fler sådana här träffar med MFF den närmaste tiden. Jag tror det kommer att hända ganska mycket i truppen. Och Sydsvenskan försöker hänga med även när det är med kort varsel och sända live.